mamma för ett barn det är som är lunda. Jag måste. Och framför allt för skruar. Att se lunda som jag. Prova i stedja. Experiencia i stedja. Som är mer. Jag med knatsor jag staffi. Sim jag såg sig staffi i premier. Jag med som är knatsor. Kanske en ny svid som är mamma. För mig och för baby. Vad menar hon jag tog.